No hei, vähän sä joudut. Anna Koponen heter jag. Och jag tänkte bara berätta om mig själv lite om de här konstjuttorna, att jag tycker om att måla och så har jag tänkt kanske utbilda mig till bildkonstnär. Att jag är kulturproducent nu, men att jag har allt mer och mer blivit intresserad av att utöva måleri själv. Och det hör lite till att jag vet att man ska berätta något om sig själv på kameran, så jag gjorde det nu.